Här ska jag beräkna arean av det färgade området. Som ni kanske ser så är den här kurvan som jag har ritat upp inte exakt likadan som den som finns i boken. Men det är principen som är det intressanta, inte exakt hur den ser ut. Jag har den här blå övre kurvan, eller blå övre kurvan som är y lika med f av x plus 1. Och den här orangea delen som är y lika med f av x. Så det jag gör här då, och metoden jag använder för att räkna ut den här arean, det är att räkna ut hur stor är arean ovanför x-axeln för den här blå kurvan. Då får jag hela den här ytan. Och sen drar jag bort arean för den här orangea linjen. Då får jag den här arean. Och drar jag bort den här stora arean minus den lilla arean, så får jag arean av det här gröna. Så jag börjar med att beräkna den här integralen för den blå linjen. Och då använder jag en blå penna. Så jag beräknar integralen från 0 till 2,5 av en funktion som är f av x plus 1. Och det här inom parentes dx. Jag vet inte hur den här primitiva funktionen ser ut, men jag vet att jag får en primitiv funktion här som jag betecknar stora f av x. Och primitiva funktionen på 1, det är x. Så jag får plus x här. Så, från 0 till 2,5. Det gör det att jag får här då stora f av 2,5 plus 2,5 minus stora f när x är 0. Och så sen får jag ju även plus 0, men det tar jag inte upp. Så det här är alltså min yta här. Hela den ytan. Sen ändrar jag färg till orange och så sen så räknar jag ut hur stor är den här ytan som är ovanför x-axeln. Då får jag en integral från 0 till 2,5 av f av x dx. Och det här är ju detsamma som stora f av x. Från 0 till 2,5. Och det här är då detsamma som f 2,5 minus stora f för 0. Den här sökta arean a då. Då skriver jag det här a. Det är då lika med, som jag sa, den här övre arean. Den här stora från 0 till 2,5 av f av x plus 1 dx minus den här arean jag får här under den här kurvan. Minus, och så sen byter jag färg här då, integralen från 0 till 2,5 av f av x dx. Och det här då blir lika med, skriver på raden under. Och då vet jag att det här blev det, så då får jag stora f av 2,5 plus 2,5 minus f av 0. Sådär. Sedan hade jag ett minustecken. Så byter jag färg för att vara tydlig och så får jag stora f 2,5. Stora f 2,5 minus f av 0. Sådär. Och då ser jag det att f 2,5 här. Och sedan, vi ska göra en parentes här, så att jag inte tänker fel. Det där ska ju dras bort. Jag ska ju dra bort hela integralen, så jag ska dra bort det här. Så f av 2,5 minus f av 0. Så. Och då kan jag skriva det här utan parentes. Så f 2,5 plus 2,5
plus f av 0 minus f 2,5 plus f av 0. Och nu ser jag att jag är vimsig. Så där har jag ett minustecken. Där ska det vara ett minustecken också. Så där. Och då ser jag följande att den och den tar ut varandra. Den och den tar ut varandra. Och kvar har jag bara 2,5. Så svaret är 2,5. Svar 2,5 area enheter.